Bra spelat av Djurdjic. Riktigt bra läge. Det kommer 1-0 för Hammarby i matchen. Jeppe Andersen, direkt skottet. Stolpen, insidan och returen då. Vilken räddning, en otrolig räddning. Och bollen i mål på returen sen. Ja, vilket läge det blir. Titta här då, Kacha Niklic spelar. Och Djurdjic 23-0. Bojanic kommer snabbt tillbaka, det är Widgren. Kacha Niklic. Alexander Kacha Niklic. Två mål i matchen. Hammarby ligger ungefär där. Här kommer Kacha Niklic igen. Och han gör mål igen. Och nu är han hattrick-målskytt. Kommer långt. Titta vad tjusigt. Det måste vara straff. Ja, men så är det ju. Hammarby leder med 6-0. En säker straff från Nikola Djurdjic. Ja, det där är... Ja, den går i mål. Tibor Josa. Gör han bra med Rodic? Nej, Rodic lyckas inte stänga. Titta på Söderström. Vad bra gjort av Söderström. Och så kommer skott i mål. En ny reducering. Det är Robin Östlind.